Jag ska harassa bort... Oj. Jag ska harassa... Där. Jag ska harassa bort... Nej, varför använder jag inte... Kul. Sådär. Nej, du måste göra det på honom. Fan, mycket! Nej, ja. Fan, men det är inte kul. Sådär. Fan. Det är en jäger. La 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 Vi borde kära då. Och kläcker svanungar. Nej. Missing mid. Jag vill ha min farm. Aj, satans helvete, var inte gjort. Ha sin farm, ha sin farm. Bam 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 bam. Och gnistor för att göra hela skogen. Hej, kommer du? Farm, farm, farm.